onkin. Nyt oli. Tää vilken zon får ni in i? Det är rakt fram där. Alltså det här är så fegt. Jag borde inte rakt fram, jag måste offra två till zoner. Utan att göra det. Seger kvar alls typ. Ja. Okej. Oh, jag stannar min båt. Mm. Oh, helvete. För jag svängde vänster in då. Det känns som det är mer chans på skeppen när det går. TCC kommer snart, men det är upp 10 skepp. Och nu händer grejer, det här kan bli tight. Ja, det... Men Ramix... De har inga på sidan. Nej, de har fram tillbaka inte nu. Jävlar. Det här kommer göra ont. Fy fan. Och du. Oj, oj, oj. Ja, jag går ner. Jag skjuter inte. Jag får lov för det. Det där är en sån här besök. One shot, one kill-båt och de skjuter inte.